Det var något skevt. Här på hemmaplan i Sverige. Någonting som handlar om intolerans. Om främlingsfientlighet. Det är väldigt lätt att peka på brister och fel där borta. Och det ska vi fortsätta att göra. Men vi borde också ta hem bollen på hemmaplan. Det tänker vi göra nu. Ett öppet, mångkulturellt Sverige är också ett framgångsrikt Sverige. Det är Postkodlotteriets fasta övertygelse. Därför startade vi under 2013 med Margot Wallström i spetsen projektet Hela Sverige för mångfald och tolerans. Hej, hej! Mångfald är en tillgång för det svenska samhället, näringslivet och våra organisationer. Med mångfalden ökar innovationskraften och tillväxten. Öppenhet är en förutsättning för vår demokrati. Trots det diskrimineras människor här varje dag på grund av kön, ålder, sexuell läggning, funktionsnedsättning, etnicitet, könsöverskridande identitet och religion. 2 av 3 svenskar anser att diskriminering är ett stort samhällsproblem. Orsaken stavas fördomar. Postkodlotteriet har närmare 1 miljon kunder och bör därför representera mångfalden i Sverige. Vi ser det som vårt ansvar och en självklar del i hållbarhetsarbetet. Vi vill ju belysa affärsnyttan. Med en kassa på 60 miljoner kronor öppnade vi för ideella initiativ som på olika sätt jobbar för ett öppet och tolerant Sverige. Många olika gör ett bättre jobb. En annan lika. Kampanjen som sådan har pågått ett år och har nu nått sitt slut. Men Postkodlotteriet kommer att fortsätta med att jobba med de här frågorna. Dessutom så kommer ytterligare 65 miljoner kronor delas ut för projekt som jobbar för mångfald och tolerans. Jag ska nu avslöja nu vilka det är som kommer att dela på pengarna. Civil Rights Defenders med projektet Inlåst men inte utan rättigheter. Erikshjälpen med projektet En för alla, alla för en. Nya äventyr, nya vänner, nya möjligheter. Friends. Projektet heter Med rätt att vara. Om rätten att vara trygg i skolan oavsett vem man är. Fryshuset med ett projekt om passion och makt. Hungerprojektet. Med projektet Flicka-plattformen. Mentor Sverige med projektet Jobbinspiration för Sveriges ungdomar i segregerade områden. Rädda barnen. Projektet handlar om en mötesplats där allt kan hända. Star for Life. Annorlunda. Ja, och ett projekt för innanförskap med funktionshinder. Riksföreningen Sveriges Stadsmissioner. Om EU-migranter som resurs. Och Världsnaturfonden WWF Miljön tillhör alla heter deras projekt. Så skål för alla modiga!